Hej och välkommen till ytterligare en psalmandakt som idag ska handla om psalmen 62 som finns i vår svenska psalmbok. Själva psalmtexten är skriven av Olof Hartman och det gjorde han 1980 och den kom med i vår svenska psalmbok som kom ut 1986. Men melodin är egentligen skriven till en annan psalm, nämligen den som finns i vår svenska psalmbok som nummer 258 av Gustav Aulén, och den skrev han redan 1937. Och så är det med en del av våra psalmer. Ibland kommer texten först och ibland så kommer melodin först. Och vi ska titta lite grann omkring den här psalmen. Ibland är det så med våra psalmer att de är en bibel i miniformat. Så det finns ofta väldigt mycket bibelhänvisningar i våra psalmer. Och så är det med den här psalmen 62. Det finns alltså 6 verser som handlar om lite olika saker. Ibland är det en psalm uppbyggd kring en djupdykning inom en speciell händelse. Och ibland så speglar psalmen någonting från våra egna liv. Och då med ett bibliskt perspektiv. Men vi ska titta lite grann på vad de här verserna innehåller i psalmen. Och det är alltså människans livssituation som speglas i de här olika verserna. Och här finns det ju då massor av bibelhänvisningar. Och det börjar med första versen, än finns det en värld. Och det handlar om att världen består trots allt, vad nu allting här i världen ställer till med. Så finns det ändå en Gud som tar hand om sin skapelse. Vers 2 börjar i tjänargestalt. Och det handlar om att Kristus delar våra lidanden. Och den kärlek han visar oss i döden på korset är det som behövs för att vi ska försonas med Gud. I den tredje versen så handlar det om apostlarna som gick ut och som har fört budskapet om Jesus Kristus som världens frälsare och fört det vidare från generation till generation och som har nått oss idag. Vers 4 lyfter fram livet tillsammans med Kristus i liknelsen av ett träd där vi är grenarna. Och just i den här psalmen så handlar det om ett specifikt träd, nämligen olivträdet, där vi är inympade som en gren. Och det här olivträdet är ju också från därifrån olivfrukten kommer, oliverna. Och det är de som ger olivolja med vilket konungarna smordes. Och Kristus är ju konungars konung och också då en bild för att det är han som är den som alla hade väntat på och som är vår konung. Någonting annat i den här versen är uttalet åklagarmakten. Och det i hebreiskan så är det ett annat ord för djävulen. Vers 5 och 6 talar om att bönen i Jesu namn är mäktig. Den håller jorden uppe och skapar den enhet som världen behöver för att kunna komma till tro. Och här lyfts också försoningskalken, Kristus, och det offer som Jesus har gjort för oss. Och som lyfts också upp i den här passionstiden som vi är inne i nu.
Nu ska vi få lyssna till den här salmen och idag är det Eva-Britt och, nej förlåt, Eva-Lena och Britt-Marie. Jag har så många dubbelnamn här så jag glömmer bort ibland. Eva-Lena och Britt-Marie som hjälper till med psalmsången. Så välkommen och sjung med eller bara lyssna. Vi sjunger alla 6 verserna. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för Jesus Kristus
som du lät vandra livsvägen mitt ibland oss. Visa oss allt tydligare att hans väg och livsvandring är din gåva till oss, din kärleksväg. Befria oss till att se vad vi måste lämna bakom oss för att följa honom och vandra med honom. Förena oss med honom allt mer, så att den livets ande som verkar i honom också må verka i oss och din kärlek blir synlig i världen. Amen.